So now it's called Chopo Tiltak. So and of the first point, some via the snack at home and a market with a special. So and of these two point of lean management, JIT, they are o reducere set. Reducere les deux tides. C'est le fait de gagner du réduire les deux tides, du can start signer. Ou therefore, d'avoir des victimes ou preuves au cut mes muli. So, viscal snakat ar den ar en pull system, so des menaces des ar et un special som drive production. Dari que son vi producere e o selg vi selg o producere. So el ideen at vis du veux at at din production ar drivet per et as pochel de a therefore de victi at du ar en vel de tet control po le de tid setup cost. Schlik at du can start mieux narmere til levering sprinte. Ok, so da a de created problem de ou la tête. So du preuve au faux di Endringer signest muli. Schlik at end del of di Ender au standardisat procedure e que producteur de end sto forschel, men vis du vil a en sto variation e producteur du preuve au faux di variation po schluten. Schlik at du can blar vis du vil standardiser procedure de a pedre au start me en production ma lengs muli lik au po schluten skal fo nu en anringer. Instead of producteur som var fra beginners to forskjellig produkt og tre forskjellig produkt. Ja, så du prøver å i produksjon sette opp metoder for å unngå feil. Så ja, du må tenke hele prosedurer slik at du kan sjekke flere ganger samme ting, for blir sikkert at det ingen feil. Så det veldig viktig at du får slike ting i produksjon. Det en ting. Ja, så det nøyaktig database, så det veldig vanskelig, fordi vi kunne få kurs bare for å få nøyaktig database, hva en database, hvordan det fungerer. Hvordan du kan skaffe nøyaktig databaser. En måte det prøve å redusere antall av komponenter og mindre lagre. Men det mye mer komplisert. Så selvfølgelig hvis du en veldig klart, veldig enkelt, produksjon, det mye enklere å få en god database. Ok, om alt relatert til trouble med verktøy, det hele point av lean management, det å postpone, å vente. Faktisk så, så reparer ingen ting som som ikke ødelagt. Ja. Ja, ingenting veldig spesielt der. Jo, prøv å få mer fleksibel arbeidere. Så hvis du tenker å ha en mer fleksibel arbeidere, det mener at du har mer standard produksjonsprosedur, slik at det går fortere å lære, og derfor en som arbeider kan lære flere produksjontyper. I stedet å ha veldig spesialisert produksjon, prøv å gjøre at du må dele to ting. Du kan ha en veldig spesialisert produksjon, men du har hver
jobb i den specialiserade produktionen som är väldigt standardiserad, så att oavsett arbetare, du kan få någon för att göra det. Och det är väldigt viktigt att få en väldigt nära, en väldigt tät relation till de viktiga leverantörer. Det är otroligt viktigt. Ja. Hvis du har stor ledetid, hvis du har stor ändring, hvis du kan inte stötta på din leverantör, det går inte. Hvis du prövar att spara vers skru i din produktion, och du har en leverantör som tulle, det går inte. Så där har vi en exempel. Vers trekanter, det är en lager. Så där är det din kunde, så är det din underleverantör. Du beställt en ting för att producera det, du lager råvar i fabriken. Där du har jobb A, som tar en del av den, som lager det, som gör det, som en frikobling lager där, och så vidare. Och mellan varje operation du har en frikobling lager. Och på slutet har du en lager för att sälja. Så vad du menar? Där med den första lager du har. Den första lager, det är en lösning för variation i ett spörsmål. För osäkerhet i ett spörsmål. Den lager där, den frikobling lager. Det är en svar på forskjellige ting, fag i produktion, stor setup-ändring. Så därför den är vi har diskuterat om det, forskjellige produktion, vi har dålig routing och så vidare, dålig scheduling. Så där har du en setup, dålig scheduling, qualité trouble, så där har du också en lager för en frikobling lager och så vidare. Så där har du en typisk produktion med stor lager. Så självklart den är ueffektiv, du har mycket pengar som är som väntar i de forskjellige lager i vd produktion. Och där är det målet av en just-in-time eller en produktion, du får direkt, du producerar och eller tiden, och du lägger nästan ingenting. Ja. Så vi må ändra produktion så att vi spar så mycket som möjligt, vi undgår att lägga ting. MRP är en push system. Ok? Vis vi uskör bra, vis vi start till den färdiga produkt och vi går tillbaka i förhåll till de andra större och till den nästa. Så där vodan vi lägger planen. Men i praxis, vi får en råvar, vi producerar första komponenter, tredje komponenter och så vidare och vi går och vi producerar och att slutet vi lägger eller vi säljer. Det är idén vi har det snackat om. Du ska inte sälja skinnet förbundet är skjut. Okej, så vi gör ting och gör ting affär vi säljer det. Just in time eller lean, det är allt annat måte. Så vi ska lika skjuta en björn för att vi har någon för att köpa skinnet. Det är produktion. Vad det betyder? Det betyder att du må den kortest möjlig ledetid i din produktion. För att hvis du väntar för att producera och produktion tar 6 månader, inte någon ska köpa vad du vill, en av din produktion. Så den idé du har kort ledetid, så små series rörelser eller det ska vi finna. Så back to the basic. Där har vi en EOQ. Och EOQ som vi har det snackat är minimisation av total cost. Total kostnad.
In den total kostnad du har tutti. Lager innehåll kost, holding cost, har som ökar ver vår miljö du har på lager. Vår stor är ödre störelse, så större är ödre störelse mer vid lägre, så ögre är holding cost. Men grund av den lager, det är vanligvis beställning ödre kostnader, beställning kostnader eller setup cost. Så vi förstår att vi kan bruka EOQ på två grund. En, den första, när vi beställer nu kan. På grund av transport, på grund av din obestille. Och på en annan grund som är att när du producerar, du må start up production. Byta råvar. Start en ny ordre störelse, en ny serie. Så där har du en setup cost. Okej? Bara tänk. Hvis du vill trycka logo på klar. Du må vente litt at maskinen er varm nok. Det tar en og en time. Så uansett hva du vil produsere, du må først vente en og en time. Så spørsmålet er, hvordan reduserer den, slik at vi kan unngå å ha stor ordre størrelse. Så hvis du vil spare, hele poenget er å mindre ordre størrelse, fordi vi vet at, hvis vi går tilbake, vi vet at EOQ, den beste ordre størrelse, er når kurve ordre kostnader kutter legger innholdet kostnader. Så hvis du mindre ordre kostnader, setup cost, setup kostnad, da du skal ha en ny EOQ som er mye billigere enn den forrige. Så der er en eksempel. Vi husker den fire counter monster, og der er du, med hvis du har redusert EOQ. Men, point at du har mer ofte muligheter å bli tomt. Så da er det veldig viktig at du har et skikkelig kontroll på usikkerhet i etterspørselen.